Johan Paulsson, du är årets tekniska förvaltare 2019. Hur känns detta? Ja, det känns fantastiskt kul. Kul att vi förvaltare får uppmärksamhet och en sån här fantastisk dag på, här i Stockholm. Vi som inte känner till dig jättemycket, vem är du? Ja, jag heter Johan Paulsson, jobbat med Riksbyggen i 9 år. Arbetar som teknisk förvaltare på lokalkontoret i Ängelholm. Jobbar främst med bostadsrätter, men har en ganska bred roll där, så jag hjälper även till som ledamot, arbetsledare och lite allt i allo. Hur ser du på teknisk förvaltning som sådan? Det är, som vi sa förut, ni får oftast inte så mycket uppmärksamhet. Men, Nej, alltså teknisk förvaltning handlar ju dels om underhålla fastigheterna, det är ju en bit. Men nu är det stort fokus på miljö och hållbarhet, och då gäller det att utveckla fastigheterna och satsa på den nya tekniken som kommer. Du har själv jobbat med ett stort hållbarhetsprojekt, överstått. Kan du berätta om det? Vi har ju arbetat med en del energiprojekt i Ängelholm på 70-talsfastigheter, och där har vi sänkt fjärrvärmeförbrukning med 75% och ligger alltså 15% under nybyggnadskraven. Så man kan göra fantastiskt mycket på gamla fastigheter. Jag har sänkt med 75%? Ja, fjärrvärmeförbrukning. Hur har detta gått till? Vi har ju satsat på frånluftåtervinning, justerat in radiatorerna och sett över undercentralen. Och då har vi gjort stora besparingar. Det låter inte som några jätteraketforskning, eller? Nej, men det gäller alltså att hitta rätt lösning till rätt fastighet. För alla fastigheter är unika. Och man måste vara nyfiken, lära sig tekniken som kommer. Så finns det många lösningar. Det finns jättemycket att göra bland fastigheterna. Hur ser du på din egen framtid här om 10 år? Vi säger, det får vi se. Tekniken fortsätter ju. Det ställs högre krav på drift och optimering och övervakning. Så man får ju bli lite mer teknikintresserad och följa med i framtiden. Hur ska du fira den här segern nu? Ja, det får jag se imorgon. Fira med kontoret i Helsingborg. Så det blir imorgon, förväntat imorgon.